قتال. راق بکالم. Han är ute! Han är rakt fram ute! Han är ute! Klockan 12, bakom kullen, han är ute! Rakt fram kullen, orange duk nedtagen. Han är ute! Uppe på kullen, ute igen! Han är fortfarande bakom trädet, min klockan 12. Han är ute, han är ute, killen bakom trädet, min klockan 12 är ute. Han är ute, rakt fram, klockan 12 ute! En bakom! Där kör vi! Fortsätt agera medic, bra jobbat! Det är uppfattat.
Är de i sikte som har syn på vad vi har framför oss? Uppfattat.